Åh nej. Är det verkligen idag det var? Åh gud. Nej, nu får jag nästan panik. Välkommen tillbaks till plugget. Idag ska vi få värsta hugget. Vaccinen ska i armen sättas. Köttet kommer snart att sprättas. Går på ett till in i salen. Sköterskan är grym och galen. Sätter dom ett lås på dörren. Nu väntar vi på nålstickstöden. Ropar upp oss en i taget. Hjärtat går på värsta draget. Armen kommer vara på bordet. Bakom skynket sprutar blodet. Hör mina vänner skrika i smärta. När nålen blir intryckt av märta. Önskar att jag aldrig vaknat. Livet kommer jag att sakna. Hand till höger börjar grina. Vakten står och bara flinar. Vet att tiden börjar rinna. Kommer jag att helt försvinna. Skriker men har blivit helt stum. Fått panik, det är ett faktum. Försöker att slå sönder rutan. För att snabbt bli undan sprutan. Lyckas inte komma ut. Vet att livet snart är slut. Ropar upp mitt efternamn. Tänker på min mammas famn. Sätter mig i höga stolen. Kommer aldrig mer se solen. Höjer upp den stora nålen. Hugger in den rakt i ådern.